Där, jag får se. Vad har du fått för något? Vad är det? Ska mamma se? Det här. Nej, ser du vem det är på tröjan? Vem är det på tröjan? Ja, det är Bosse, ja. Vad fint. Vad säger man till Linn då? Och Johan? Vad säger man? Ja, precis. Ja, vem var det, sa du? Ja, det är Bosse, ja. Ja. Och det är Marley, jag ska sitta i mitt knä.